Hallå där, Skoffer där. Nu sitter jag och spelar in mitt i natten igen som ni ser här. Och ja, så är det ju även IRL att sitter mitt i natten och spelar in. Så att jag försöker att inte väcka mina grannar i rummet bredvid här. Men vi ska göra ett försök här i alla fall att spela in. Och jag tänkte att vi skulle ge oss på Angel Ring. Det är någon i chatten, jag kommer inte ihåg vad det heter tyvärr, som har tjatat om det massor. Jag tänker titta lite grann på om jag kan lyckas. Och det gör man ju så här. Man ska ha... Ja, de här grejerna är inget konstigt. Och Resonate, den där har jag nog hittat en massa. Annars gör man dem enkelt så här. Och Ender Shard gör man med en sån här. Glass Catcher gör man med en pinne och lite grann. Men det behöver man inte göra, för jag hittade här i. Du hade en massa sådana. Så jag har förberett lite grann här. Här ser ni glas och det här. Så att det vi behöver ha som saknas för att göra själva ringen, det är en lasso med en fladdermus i och en lasso med en gast i. Och då ska vi göra ordning dem, så att jag plockar tillbaka de här grejerna. Och sen så gör vi så här och klickar på, nej det kan vi inte alls göra. Vi måste göra så här, lasso, där. Gör vi två stycken sådana, en. Ska vi göra en 3D bara för att jag kan? Nej, vi skippar den nu. Sen ska vi göra en curse lasso. Då behöver man ha en wither skeleton. Och då har jag också hittat. Jag ska se hur många jag har förresten. Jag tror jag har... Har jag bara två kvar sen? Eller är det bara två totalt? Om jag lägger in den där, står det 3 då? Ja, det gjorde det. Jag hade för mig att jag hade hittat fler. Men vi får offra den för att det behövs en sån här. Wither Dust. Vad kan man göra den? Ah, ja, stämmer så bra. Då har vi de här två. Så vi ska ge oss till Nether sen. Och fylla på. Då. Men. Ja. Fladdermusen borde hitta någon grott där. Men det jag skulle kolla på. Att de här behöver ju ha. Sån här. Grid power. Och då finns det flera olika sätt. Ska se här om vi hittar dem då. Fire mill gives 2 GP when placed over fire. Men den är Stoneburst. Då behöver jag en resonator och så behöver jag göra massa. Bränna polished stone och ja, det är inte så svårt att ha sådana och ja, men det kanske vi ska göra några stycken sådana. Vi har ju. Jag kan testa, vi gör någon i alla fall. Jag har förberett i alla fall med Stonebricks, men jag ska titta här var de andra fanns. Lavagenerator. När man har en nära lava. Den är ju också The Stoneburnt. Och de kan ju inte göra direkt förresten. För jag behöver ju ha grid power för att göra de här. Stoneburnt i Resonator. Och Resonator har vi någon med här? Nej, det, ja, men nu kollar vi på strax. Lavgeneratorn. Den här kan vi göra. Lunar panel. Ja, det är solar panel. Som man... variant. Med lunar reactive dust. Som man slänger in lapis i en... Så den kan man inte heller göra för man har såna här. Så det är de här vi måste göra helt enkelt. Manual mill. Då ska jag stå och hoppa på. Eller jag vet inte hur det fungerar. Men det funkar inte heller. Sen finns det water mill. Då behöver vi också ha sådana. Och så finns det windmill, behöver också sådana. Spotlight. Åh, jag vill ha en spotlight. Antar att den lyser sun crystal. Ja, men det var inte så svårt. Nej, men det är ingen fall. Vi måste göra sådana här. Solar panel. Och polished stones. Vi gör en bunt sådana. Då kan jag bara flyga på dagen om jag använder dem. Men vi slänger bort den där. Så gör vi... Jag körde till att börja med 64 stycken. Så. Nej, hur var det? Så. Så. In med den där då. Och sen en resonate. Vad hände här? Tryckte jag på något? Jag måste trycka på någon knapp. Så. Då kan vi göra
Men vi gör 32 stycken då. Eller vad det nu blir för något exakt antal. Det blir 33. Vi gör 36 stycken. Så. Frågan är nu när man placerar ut dem här ute någonstans. Jag ska ha dem i min shank som är laddad. Och det, men här borde det funka bra. Hur det kopplas till mig och sånt där. Om det bara fungerar automatiskt. Nu är det ju lite disigt sådär. När, de här när det regnar så fungerar de inte det här tydligen. Var ska vi fackla vägen? Nej, men den ligger där och flyter. Så. Jag ska slå på mitt F4-läge och sen Ctrl F4. Så. Placerar ut de här. Hur många gjorde jag nu då? Jag gjorde 30. Om vi gör så här då. Så. Sen går vi och sover lite grann. Det börjar bli morgon. Jag hinner nog inte sova. För det är nog redan tillräckligt morgon. Ja, precis. Nu ska vi se här. Vad säger då den här? Ska sätta ut en fakta där. Power generating 0,95. Det känns inte som så mycket. Gjorde jag bort mig nu? Läste jag fel? Nej, men det ska vara base power given 1,0. Power. Kopplar man ihop de här? Jag har inte läst på om det här. Det är jättedumt av mig. Men vi kan kolla på den här resonator. Om den var svårig. Och den hade vi där. Nej, där springer vi gör. Cola block, om det har vi. Eller kan göra. Jag har inte satt dit några fönster här än heller. Måste jag också göra. Där. Vi skriver in resonator. Klickar där, klickar där. Klickar där. Så går ut och placera den. Jag hoppar inte det här fönstret. Det är smidigt att inte ha några fönster. Vi sätter den där då. No power used generated. Nej. Och varför är det inte därför då? Hur kopplar jag dem där till mig? Eller är det för att det är en disig dag? Var är solen ens? Den ska se här. Jag ser den ju ingenstans. Det var dumt att testa det på kanske. Ja, jag får nog läsa på hur det funkar. Nu har jag i alla fall de där grejerna. Vi kan ju se om jag kan öppna den här. Och slänga in. Vi fixar lite den här burnt. Nu tar vi dörren. Nej, jag hade ingen kvar där. Gör ett par sådana här. Så, det får räcka så länge. Och så slänger vi in då för att se här om det händer någonting överhuvudtaget. Jo då, men då power, okej. Okay. Jaha, det är hur mycket som används. Ja, men då så. Då är jag med. Där har vi en sån. Ska se här nu om man kunde använda dem till. Jag skulle ju vilja ha någon eld eller lava eller någonting. Ja, nej, men det här vi ber så här. Jag gör i ordning fler sådana. 52. Slänger in alla här. Och sen så ska vi hämta lite verktyg och grejer så ska vi dra till det behöver vi inte ha med. De där ska vi ha med. Sen ska vi ha svärd och grejer. Den där behöver jag inte ha med. Men jag har fortfarande kister. Det glömde jag ju säga förresten. Här borta. Men det kanske ni såg. De här kisterna har jag gjort i ordning. De här ska bytas ut sen när jag sätter dit fler. Men jag gjorde bara för att man inte ska ramla ner. Så att det är lite mer grå alltså. Så här har jag allt. Förutom den som är tom och här. Ser det fattas några. Det är några glipor här och där. Det är för att jag har börjat plocka ur. Här inne. Så att jag har allt trä där. De tre sorterna av dem. Lite sånt. Och lite sånt här. Jag har plockat ut ur de här. Kopplat ur hela det här lådsystemet tillfälligt här. Tagit bort den här. Storage network. Vad heter den då?
Den där. Nej, den där. Drawer controller som satt här. Tog jag bort. Så att det inte skulle åka tillbaka in i det här systemet hela tiden. Så när jag plockar ut, om vi tar ut alla de här stone. Vi får nog söka på det för att det ska funka. Det sorterar ju i nummerordning. Vi ska ha det i bokstavsordning då. Så, nu ligger det kvar på samma ställe. Så, då har vi alla dem. Och sen slänger jag in dem här. Det där var lera. Slänger vi in alla sådana här till exempel. Då finns de ju inte med här. Men kopplar jag in den här storage networken. Det här är en stor parentes. Nej, drawer controller. En sån räcker. Jag är så van vid MU-systemet att man kan slänga in det här uppe bara. Men, ja, men om jag slänger in den högerklickar, shift högerklickar där. Då hamnar de där in här igen. Ska vi se, vi tar i nummerordning. Och sen i den ordningen. Då ser vi att... Det gör vi inte alls, det var det de. Vad är det för något jag har här? Oakwood till exempel. Jo, oh, där. Oakwood. Det är de där. Hur många är det? En kod. 1514 stycken. Och här så står det 23 gånger 64. Det borde vara där. Ni får räkna efter själva. Ja, sunt samma. Vi springer och hämtar verktyg och sen ska vi ta oss till Nether igen. Hade de här vuxit upp? Nej. Ja. Ska vi se här. Där har vi mitt sharpness knockback. Ja, det får vi väl ta där då. Min diamanthacka har jag lagt in. Diamond. Nej. Den där uppe. Blind. Jag har en sånt några rustningsdelar. Väljer bara den förresten. Så måste upp lite fler levlar. Vad skulle jag ha för någonting här då? Den och den. Lite mer mat. Vi tar den där istället för den där. Är den tom förresten? Ja. Och den där är ju här uppe, precis. Så då slänger jag en grej där så droppas de ner där in. Det ska jag nog stänga av nu förresten. Så slänger jag in lite grejer i den ryggsäcken istället som jag inte behöver ha framme. Lite extra mat av dem där. Den behöver vi inte ha. Och den behöver jag inte ha med mig. Och sen ska vi ha lite byggmaterial. Har jag lagt in all kobbel där borta? Nej, där. Så nu ska vi se. Nej, vi tar två stockar. Så, sen lägger vi in den ena. Där i. Så. Då ska vi börja med gasten i svårast. Eller ja, det kanske är lättare att hitta den än bät. Men bät är lättare att fånga in. Den låter... Bäten låter ju inte så lika mycket. Även om den piper lite grann. Ska vi se. Då kommer jag ut på mitt ställe. Där ja. Och lite lag. Så, bra. Släppte. Borde ha ätit och tagit lite mer ordentlig mat. För något som fram. Det får räcka. Den där är ju lite rädd om. Och ja. Nej, jag får inte dö helt enkelt. Framförallt inte i lava. Är det tomt här? Ja. Ska vi se. Vi springer ut åt det här. Inte vara arg. Nej, tack. Det är som en vanlig zombie va? Ja. Jag vill inte råka slå. Åh. Oh. Det lägger jag till. Jag vill ha en gast. Som inte är ute över lavan. Men vi får springa. Ska se, har jag... Om jag har koordinater till båda. Bra.
Då springer vi och utforskar lite grann här. Men helst inte gå på smala gångar. Här uppe har vi lite glowstone. Det hade jag lite dåligt om. Vi kan kanske sno lite grann. Det behöver bara ha några stycken, tror jag. Jag tror inte jag hade så mycket, va? Eller hade jag det? Jo, jag har nog plockat på mig en del, men... Ja, nu har jag lite till. Ska vi se, där är birken. Jo, birken är där så här, och sen är min där ute. Ja, då är den där. Kan vi gå här utan att ramla ner? Jag är nervös att gå på grus och sen råkar slå till och sen rasar den ner. Här borta verkar någon ha byggt någonting. Vad har vi här? Aha, titta här. Här är väl någon slags... Oj, oj, oj. Och inte komma bort heller. Tack. Okej, det där har jag inte sett. Jag kunde inte liksom escapa den. Hoppa av den på något sätt. Vem som bor här? Eller, det här bor ju ingen. Men vems portal det här är? Jag vill inte gå in där. Oh, här har vi en... Titta. Ett fort. Jag behöver ju ha lite... sån här, vad heter de? Blaze rods också. Men vi får försöka hitta ut... Här är det ju ingen idé att gå upp. Nej. Hitta lite... något ställe där det är luft. Inte... så här... Netherrack. Det var därför jag kom, tror jag. Jag kommer springa vilse här. Men här... Okej. Här har vi... Ja, det var slut. Det var någon som inte behövde ha glowstone i alla fall som har huggit där. Det ser man ju. Där bort. Ja, men är ju... Jag ser ju på kartan där uppe till höger. Där, okej. Vi ska... upp där och sen runt. Och sen in här då. Inte där, här. Bra, kom då. Det var inte det som var min ursprungliga... plan. Jag har inte med mig något vatten, hjälper inte för att jag är nether. Men jag har inga potions, men jag har protection. Ja, kom då. Kom då. Kom om du vågar. Så har... Just det. Jag har knockback på den här. Rycker någon? Nej. Kom igen då, fegis. Där var en fegis också. Jag har fått någon nu då? Nej, jag ska lägga undan glowstone så se om de tappar något. Kom igen nu då, spåna något nu då. Tack. En, bra. Där. Se inte att det ramlar ner något här ner. Då orkar jag inte hoppa ner hem. Jo då. Jag får stacka mig upp med den här. Kom igen då, några fler. Jag vill ha åtminstone 4 stycken. Innan jag går härifrån. Nu när jag ändå har hittat hit. Kom igen, spåna nu då. Där. Åh, det går ingen heller. Jag vill ha blaze rods, jag vill ha blaze... Jag kommer inte ihåg jag skulle ha det till ens. Use. Wand core kanske det var, ja. Så man kan göra egna stavar. Enter tank, okej. Okay. Sen kan jag blaze lamp, jag kan göra... Nu. Ta lite tid på sig att spåna. Där är en till. Och en sista nu då. Kom igen. Vi läser lite här så länge. Ja, men sådana kan vi göra ändå. Här har vi Stargate Controller Crystal. Ja, det vore ju spännande. Sen är det... stavar. Nej, det var slime. Men varför spånar det så dåligt för?
Ja, bra, tack. Och du släppte ingen såklart. Nej då. Inte tänka på min stackars mig inte. Nej. Ja, om inte nästa släpper någon, då skippar vi det. Och får jag nöja mig med 3. Kom igen då, kom igen då. Kolla på kartan så länge. Vi kom härifrån. Och om man går ut här nu, spånar. Sen ska vi stoppa fingrarna på rätt ställe där. Stoppa, stoppa, lägga dem på. Jag måste ställa en fjärde här. Jag fick även en Molten Core. Okej. Okay. Då så. Då ska vi se om vi kan hitta ett ställe där vi kommer ut och kan... Ja, jag ser att det är en sån där hoppetossa. Vad heter de där? Nej, det spånar den nu. Ja. Magma Cube. Spring bort här och kollar. Och där hade vi lite lava. Och här tar det slopp. Och här är någon som har sprungit. Nämen. Där är en glädje att gå. Ska vi springa tillbaka? Sulfur? Nej. Det vill vi inte ha. Spring ut här då. Här kommer också ta stopp. Jag behöver ha en stor plan yta där det kan komma lite gastar så att de kan komma nära. Men det lär jag inte hitta i första taget inte. Nu är den där magmakuben tillbaka, men den är väl ovanför antar jag. Där försvann den igen. Ah, ja, strunt samma. Om vi springer tillbaka, inte dit. Vi kollar lite grann här. Eller var jag varit här? Ja, här var jag varit. Nej. Oj, jag springer för mycket. Jag slut på maten. För här var det ju ingen idé att gå upp. För det är ju liksom Netherrack där uppe. Så att vi gör så vi springer tillbaka istället. Se om vi kan gå åt ett annat håll. Och här väljer vi att gå hitåt istället då. Nej, men då kommer vi bara... Nej, ovanpå. För sig. Det var precis här jag var. Ja. Bra där. Springer runt i cirklar och är vilse. Som tur är så har man ju kartan i alla fall. Då går vi väl upp. Nej, men upp så. Här igen. Leder det här någon vart då? Nej, det lär ju inte... Nej, vi gör så här att jag springer och letar. Så återkommer jag alldeles strax. Ja, det. Efter att jag sprungit runt och letat ett bra tag... jag vet inte hur länge så har jag ätit upp för tillfället. Jag får ta en annan dag när jag har lite mer tid. Jag tänkte att vi ska istället springa ner i min källare så vi kan hitta lite... Eller lite. Här ska man fackla. Nej, jag har ingen fackla på mig. Om vi kan hitta någon fladdermus någonstans. Och här hade vi väl en naturligt genererad grotta. Men den var inte särskilt stor, va? Hur var det? Fortsätter den bortåt här? Nej. Då får vi se om vi hittar en annat ställe. Jag letar alltså efter en fladdermus nu istället. Så har vi den klar i alla fall. Men det kan dröja det också. För jag... Åh, hejsan. Här hade jag sparat... Ja, jag får hämta en... sån sen. En sån här... hur heter de? Inte efficiency utan... Nej, det här tar jag inte... Jag hade ingen grotta här heller. Var är jag har min grotta? Varför har jag så mycket facklor här för? Ja. Fortune heter det. Ja. Jag behöver mer mat. Där.
Så att fråga. Vi ska kunna kolla. Skippar och även fladdermusen, för det dyker upp rätt vad det är, och det är bara höga klickar, men så det behöver ni inte se det heller. Så det tar vi också en annan gång. För att fixa till nästa avsnitt helt enkelt. Men vi kan titta på hur det har gått med den här Grid Power Resonator. Om jag har fått så jag kan göra några andra sådana där generatorer. Vad heter den då? Alltså månljus solar panel, fast tvärtom. Söka på GP. Lunar panel heter den. Så till exempel. Vilket inte alls krävde det. Men jag ska slänga i lapis. Den ska jag hämta. Så vi har lite sådana. Bara för att det går. Om inte annat. Vi har rätt så mycket. Så vi kan ta... Frågan är hur många får man? Vi tar tre sådana så får man... Okej, okay, vi behöver en per... Då kör vi 32 stycken. För de här ger också en GP. 32. Vi hade... Gjorde vi inte 36? Ja, vi tar några till. Jag kan ta med så här många. Till att börja med. Jag tänkte att vi gör ordning lika många lunar som vi har solar. Och det är 36 stycken. Det är för 4 gånger 9. Det är 36. Den är inte... färdig. Ah, ja, vi tar det som finns så länge. Så gör vi 36 stycken sådana. Vi får se hur lång tid det tar. Under tiden så kan vi göra något annat kul då. Ska vi göra en fire mill, så slipper vi hämta lava. Ska vi ha 6 stycken sådana, en resonating och en träbit med redstone ores. Nej, redstone torches. Det ska vi gå och ordna. Har vi några redstone torches färdig? Red. Nej, får vi göra några. Hur mycket ger en sån här? Den ger 2 GP. Ja, men vi gör några stycken. Och sen ska vi ha... Vi tar bort 1, 2, 3. Nej, men 36. Så. Nej, 32 skulle jag. Och sen pinnar. Vad har vi där då? Då hade vi. Oj. Det där var fler än vad jag tänkte. Ah, ja. Sen gör vi så där. Det blir 14 stycken sådana. Och så ska vi ha wood planks. Där hade vi dem låg. Vi gör ordning. Vi ska se. Ja, en sån ger en sån. Så vi gör ordning då. 5, 6, 7, 8. Nej, vi gör 8 till att börja med. För vi har inte sett många sådana här heller. Hur gjorde jag det då? Det var... Och sen en sån där, okej. Okay. Jag kör. Och sen resonating. Har vi bara en kvar. Och då möblerades det om här också. Jag fattar inte. Ja, men det gör vi väl de... Ja, just det. Jag måste fixa fler resonating ore. Hopp, då fixar vi det också. Resonating ore. Då blir det en sån. Så där, och då behöver vi ha såna först. Behöver vi ha en sån. Och hade vi inga sticks kvar. För jag råkar använda upp allting av någon anledning. Det gör vi en hel bunt. Jag vet inte riktigt hur det där... 92... Om jag håller skiftklickar
Nej. Ah, ja. Det fungerar inget bra att skiftklicka tydligen i den där. En sån ska vi ha. Och sen ska vi ha en enderpearl. Så. Och så tar vi bort den. Där lägger de. Så. Och sen gör vi så. En, två. Kan vi göra så här. Oh. Så, det har vi åtta stycken. Där. Och sen in med den. Och sen fram med GP igen. Firemill. Eller egentligen skulle vi göra en så vi vet att det funkar. Vi har den. Och sen så har vi den. Och sen ska vi ha flint and steel. Och så går vi ut här. Jag kan sätta dem här. Vi bygger väl ner. Jag ska haft en spade. Vi gräver ner dem här. Där nere. Och sen, nej det var, ser en sån där. Jo då, till det där. Nej, generate, jo. De här generate en och den generate två. Ja men då så, då funkar det. Kan vi göra några till. Ifall det blir en mulen dag liksom. Det kan vi kanske inte alls göra, för jag vet inte om vi har några såna. Jo då. Vi gör tre stycken till. Har vi fyra, då har vi åtta stycken. Alltså inte åtta stycken sådana här, utan åtta stycken grid power. Alstrande utav de här. Så, då har vi 44 totalt. När det är dag, inga när det är natt. Så egentligen borde man kanske göra fler sådana. Men nu ska vi göra lite solpaneler här. Har vi, nej, jag hade inte den på mig såklart. Den här crafting... Portable crafting. Ska vi se här. Då var det så. Och sen så var det så va. Och sen var det en sån där. Precis. Vi gör så här istället. Nio. Tolv. Femton. Vi skulle ha, göra 18 stycken. Så vi får jämnt antal här. Men då behöver vi ha. Åh, det blir en sista. Plockade bort hälften hela tiden där, så det skulle bli så tre stycken. Gör vi i ordning. De också. Hade vi något mer resonating? Det hade vi inte. Då får vi ta och göra en till sån här. Jag tar den långa vägen. Vad hette det verktyget då? Vi gör ljus på den och sen så kollar vi. Den heter Glasscutter. Så. Men där ska man lägga den. Och så bara så och så va. Åtta stycken. Och sen bort med. Så, så. Så, så. Och sen. Är vi fullt att göra så här då? Så. Nu har vi 18 stycken. Då lägger vi dem. Kan vi flytta på den här nu utan att man ska kunna? Så. Och sen så ställer vi den här. Den kan stå här istället. Så det är lättare att kan fylla på här sen. För jag tänker mig att vi ska ha en gång här bortåt där. Ja, det blir bra. Vi har vi grid power 28 fast det på natten. Och det är för att vi har de här en 18.
19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Och sen får man väl lite av de här blåa, antar jag. 1,13 utav alla de här. Till och med. Okej, det är därför. Men stod det verkligen så? Ja, current... Ja, men base power given. Varför får jag 1,13? Varför får jag en boost på det här då? Ja, ja. Sen kan vi göra några andra sorter. Ska vi göra watermill då? Adjusting flowing water. The higher the level, the more GP. Max 4. Sourcebook, det ska rinnande vatten. Okej, men vi kan testa att göra någon sån. Om vi har material till det. Vad är klockan här? Oj, oj, oj. Nu. Det gör vi. Det sista vi gör. Watermill. Sen finns det windmill också. Men nu watermill. Vad säger du om den förresten? Den är ju väldigt varierande. Den här är ju mer statisk. Ja. Hade vi... Ja, vi hade färdiga grejer. Titta där. Vi behöver ha fler sådana bara. Då ska vi ta och fixa där. Hade vi fler sådana? Stonebricks. Vi gör så här. Så tar vi... Nej, åh, nu skiftklickade jag. Ja, den ser. Den gjorde en hel stack. Ja, ja. Då blev det som det blev när det, vart som det, när det inte vart som det skulle. Det var tur, ja. Så, och så slänger vi upp en sån här. Var ska vi göra den då? Jag behöver ha en spade, jag behöver ha en hink. Vad har vi här inne, va? Kanske till och med en excavator. Vi ska göra... Mattock heter den. Den som gräver 3x3, är det den? Eller är det den där excavator? Ja, ah, och sen tar vi en vanlig sån. Och sen en hink. Jag tar två hinkar. Ska vi se. Sätter vi... Ja, ah, vi sätter det här då. Nej, inte den. Den där skulle jag ha. Sätter tillbaka jordbruket först. Så. Och sen så tar vi den. Där var det. Blir det bra här? Ja. Det får bli bra helt enkelt. Så. Sen kan jag tänka mig att vi gör... Så tänk efter här. Jag hade nog inte behövt göra så djupt. Det hade nog räckt. Så. Och sen så tar vi watermill, sätter den där. Och sen så häller vi vatten där. Då rinner vattnet ner på fyra sidor om den. Och då... Funkar det inte så? Eller är den för långt ifrån på något sätt? Jag vet inte. När det snurrar... Om jag sätter den där istället. Då genererar den. Men sätter jag en... Plockar upp den där. Sätter en... Jag ska testa lite olika varianter här innan jag... Om jag gör sådär då. Nej. Det måste alltså flyta på sidleder runt om. Nu sätter jag en här. Och sätter en till här. Då blir det väl... Ja, men det är fyra. Okej. Okay. Ja, just det. Det man sätter här däremot, som då blir den där... fast block. Ja, men då så. Så här. Sen kan vi sätta en till här. Till exempel, och en där. Och där, alltså. Ja, så där kör vi. Hur mycket har vi nu då? Nu har vi 32 på natten. Och då skulle det räcka. Då ska vi bara få tag på de där eländiga fladdermusen och sån här gast. Men det får jag fixa när inte ni tittar. För det går åt lite tid till det. Jag får skörda. Ah, ja, vi skördar lite. Så här, för tack att ni har tittat, så syns vi nästa gång. Så säger vi. Ha det bra. Hej då!